Hej och välkomna till den nya vloggen. Jajamän, välkomna, välkomna. Nytt vloggavsnitt. Dan, dan, dan. Så ja, nu ja. Vår campingplats för i natt. Ja, riktigt fint är det faktiskt. Ja, det är riktigt sjukt. Mm. En vulkan. En vulkan, ja. Till. Ja, en till. Ja, det är helt. Och den här ska vi nog gå runt imorgon. Vi ska nog inte gå... Gå runt? Vi ska inte gå runt hela huset, om du tror det. Nej, vi ska gå en bra bit imorgon. Det var ju en hel dagstur. Ja, för att gå upp, ja. Ja, men upp sover. Nej. Jesus. Nej. Nej, vi får se. Benen är lite... Vi känner lite i benen och allt. Lite dålig med vinterkläder också. Ganska kallt ut. Det är lugnt. Men vi får se. Det beror på hur vädret är imorgon. Det ska vara sol i och för sig. Men... Ja, men vi kommer nog inte gå så långt alltså. Fy skam den som ger sig, men ja. Ja. Jag vill inte dö på kuppen. Nej. Men svårare att hitta... Bättre view på en campingplats skulle jag nog säga. Ja, vattentillverkning. Ja, det här lagar vi vatten. Kokat lite här, så nu kyler vi det. Ja, vi är riktigt duktiga. Ja, det är vi. Ja, ingen så... e-cool här inte. Nej. God morgon, god morgon! Nu har vi vaknat till vår lilla vän. Här i vulkanen, på vulkanen. Lite molnigt idag, när jag kommer och går. Nu har vi gjort dagens utflykt. Gått upp ungefär halvtimme, 45 minuter var det nog upp, va? Yeah! Yeah! Ja, något sånt. Här är utsikten härifrån. Ja, det blir bra. Det är, kommer ni även få lite på B-rulle? Ja. Kommer vi få? Men det är riktigt fint här faktiskt. Sen tyvärr är ju vulkanen i moln, men det gäller den mestadels. Då har vi anlänt till nästa destination. Och det hette, vad fan heter det nu igen? Pinnacles. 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 Någon sa... Pinnacchio? Pinnacchio, yes. Nej, men det är ju en till Sagan och ringen scen som har spelats in här. The Death Valley. Det... När Aragorn, Legolas och Gimli går i en liten dal till det dödas rike. Mm. Och det är 2 timmars vandring som vi ska gå och titta nu. Vi tre. 1, 2, 3. Så vi laddade. Så får ni följa med oss när vi gör den här fina vandringen. Om det blir fint, det vet vi inte. Men det är jävligt bra väder i alla fall, Eva. Det sa vi. Och du ser ju havet där borta med. Det ser ju strålande ut. Nej, men följ med.
Då var vi uppe här i Döda dalen. Död Dale. Riktigt häftigt. Eller vad säger Wille? Ja, jävligt coolt. Ja, det är fan häftiga toppar. Eller, vi kan se lite här. Sen har vi fått väldigt mycket på Berulle. Ja, lite drönarshot. Ja, drönarshot som vi fått med här. Nej, det är riktigt coolt. Det är faktiskt likt när man kollar ner tjejer, så är det rätt likt som någon. Kommit ner från våran dagsvandring. Tänkte ta ett litet dopp i havet här, för det var så jädra fint. Så det kan bli lite uppfriskande, lite gött så där. Så grabbarna håller på att byta om lite här inne nu. Det är nästan en halvnaken människa här, så jag vågar inte filma honom. Men vi ska försöka filma. Idag blir det sista dagen på den här vloggen, så ni får se lite mer ikväll troligtvis. Det var skitbra. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away at break of day. Find our long forgotten goal. Då har vi kommit till vår nästa campingplats. Här har vi parkerat precis bredvid en väg. Perfekt. Men vi har en faktiskt jävligt fin utsikt igen. Kan man se lite av tidsvattnet här? Det är perfekt. Nej, men här stannar vi bara nu i natt, för imorgon ska vi nämligen röra oss till den södra ön. Då ska vi åka Båt, ja. Färja. Med bilen och all packning vi har med oss, alltihop. Hela oss. Ja. Och då ska vi, ja, bli kanske annan miljö. Vi har ingen aning. Vi vet inte hur det ser ut där borta. Nej, vi får se lite. Men det här är slutet på den här vloggen. Ja, det är det. Och ni får det så jävla gött. Så syns vi nästa. Ja. Tycker jag. Hej då. Hej då.